Tjena, det är Mr. Opsa och välkommen till en ny MV3 live kommentar med Dropsu. Det är 5 är detta. Och den har fått PP90 M1. Ja, senare ikväll. Alltså, vad är det för då? Ja, skit vad det är för då. Men ja, senare idag så ska jag och en kille som heter Lars spela in MV3. Nej, MV2 var det, för han har inte MV3. Och ja, den här planen heter ju Robson Kickar MV2. Men ja, och där ska vi spela lite, tänkte jag. Jag vet inte riktigt ifall han vill ju stå. Men han sa i alla fall att vi kunde göra det. Och det var okej att jag filmade och sånt. Ja, jag förstår inte hur det kan ligga längst upp i mina stats, men skit i det. Jag kör med specialist. Ja, ni vet nu vad jag kör med. Fan. Ja, men sen ikväll, ja, nu har han köpt mic, så nu kan vi i alla fall spela in. Ja, men i alla fall, jag, nästa gång jag ska göra en video när det bara är jag, då ska jag skriva ner lite saker som jag kan prata om. Och jag kommer ju sluta spela in på Excel, för jag har typ tröttnat inne på serven, jag har typ inget att göra där. Jag är rik på diamanter, så det är onödigt att mina. Alltså, jag har typ ingenting att göra. Men däremot så kommer jag nog börja spela in på min kompis över. Den som man kunde ansöka till. Och ja, ni kan ansöka till den ju. Ni kan skicka... Ni kan adda mig på Skype. Jag har redan den i en video. Kanske på Robsu-kanalen, jag vet inte. Ja, men jag har... ni kan adda mig på Skype i alla fall. Skicka PM ifall ni vill komma in på servern, så kan ni adda min privata Skype bara snabbt. Och ifall ni kommer in på servern så har jag kvar er på min privata Skype. Och ja, ni kan spela med mig och han som äger servern och sånt. Lite andra sköna personer. Inte för att jag är skön. Men, och jag har inte tagit på de andra, men... Inte så! Jag ska... Wanna be lilla blocken! Ja, jag vet inte ifall jag ska börja blogga, inte blogga, blogga. Ja, ni kan... jag ska nu göra en ny video, alltså jag tror jag ska göra en video. Fråga i den videon ifall jag bara ska blogga, men ni kan ju gärna kommentera i denna videon också. Ifall ni vill att jag ska blogga. Jag märkte på förra videon att jag hade jävligt högt ljud här. Så jag ska bara ta och sänka det. Friendly Moab, oh my god. Så här räcker det. Ja, det blir skitbra tycker jag. Oh yeah, Moab! Nej, jag blev inte liva. Fan, bara nice att han fick Moab som jag aldrig får. Eller jag har fått en, och skit i det. Och jag hatar när det är så mycket rök. Det är lite läskigt typ. Jag trodde han var med mig. Känns som att någon liksom var med mig där. Okej, ja, nästa gång jag spelar in själv så ska jag fan skriva ner lite saker jag kan prata om. Triple kill, bitches! Spring, Robin! Ja då! Nej, ajajajaj. Ja, i level 39 kommer jag få en scavenger pro. Nej, scavenger. Men sen så kommer jag fixa så den är pro. Ja, och då kommer jag kunna få en Moab, och jag längtar verkligen till att få scavenger, för då kan jag få min lilla Moab och kunna kanske spela in när jag får den, jag vet inte. Jag tror faktiskt att jag ska ha fraps igång varenda gång jag spelar MV3, ifall jag någon gång får min Moab så kommer jag ta och spela in det. Oh yeah. För jag vet inte vad det var. Jaha, bara kom med liksom.
Ja, inne på en sovrum så är det jävligt kul. Och jag har fått en 13 pickaxe och allting sånt. Så jag har jävligt mycket diamanter, så jag tror inte att jag fuskar. Jag har typ en stack. En sak vet jag, jag har 8 stycken diamantblock. Sen så har jag mer diamanter. Jag har typ 8 diamantblock och sen lite till diamanter, typ 4 eller någonting. Idiot skrev någon där, tack. Men jag tror inte det var till mig, men skitsamma. Jag är ändå en, jag är en idiot som spelar MV3. Quick draw. Sådär. Kom igen. Fan, slut på skott. Jag tar upp på en sån här lilla sak. Jag vill inte dö, inte dö, inte dö, inte dö, inte dö, nej! Fan. Jag tror att jag skulle bli lite bra där. Ifall jag inte hade fått slut på skott, hade jag fucking fått ganska bra kills då. Alltså, fått många kills utan det. Men... Hej då! Everybody in the house! Everybody in the house, yeah! Ja, oj där glömde jag prata igen. Men jag kör igång här. Jag ska verkligen försöka få min lilla Moab sen när jag har scavenger. Och då ska jag filma in den när jag använder den, om jag ska säga. Nej, jävla sopa, missar man med teker från det lilla avståndet. Jävla noob. Till och med jag hade träffat. Till och med jag. Till och med jag. Aha. My kill bitches. Jag springer till B. Nu ska jag kämpa. Här ska jag stå. Ja, men har du så jävla kul med? Nej, jag gillar inte detta vapnet. Du köper den här istället. Nej, ja, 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 ja. Ja, 2 kills med en deaths. Ja, jag har inte så bra. Jag har inte bara sån, jag typ lispar när jag försöker prata engelska typ. Men skit i det. Ska jag prata svenska? En svensk let's play. Fast ibland kommer det in till engelska ord. Som det försöker med. Nej! Fan! Alltså har det varit, har skärmen varit så här hela tiden eller har de lagt EMP eller vad det heter eller? Vad fan har hänt? Nej men helt allt. Dels då när hela skärmen är röd. Är det Moab'en eller vad är det? Är det Moab'en? Jag är rädd. Han mötte mig. Ja, det var han. Fan, det var en till. Ken vet jag var han är. GG, ja, min stats blev 24, 10, 22. Lite bättre än vad jag brukar få. Hon har rivit ihjäl min arm. Ja, men ha det så gott. Hej. Jag ska bara kolla på killkammerna här lite snabbt. Ja, då, han dog. Fan vad gott. Ja, men... hej då. Kommentera typ. Jag ska spela in och sånt. Ja, gilla på honom och jag fick pengar. Ciao.